Hej och välkommen, mitt namn är Leopold. Idag tänkte vi se er hur man lägger till en nätverksskrivare på en Windows 8-dator. Vi börjar med att öppna upp startmenyn och då innebär att man kommer in till metrogränssnittet. Här är vi intresserade av kontrollpanelen som ritar här. Då har vi fått upp kontrollpanelen och då vill vi gå längst ner för More settings. Och då kommer jag upp till en kontrollpanel som bör vara välkänd av de flesta av Windows operativsystemanvändare. Här är vi intresserade av Hardware and Sound, hårdvaror och ljud på svenska. Här så finns det en val att lägga till enheter och skrivare. Men den funktionen är inte fullt utvecklad än i den versionen jag har, utan vi vill använda oss av Advanced Printer Setup. Avancerad skrivarinställning blir det på svenska. Då får vi upp en ny meny och här är vi då intresserade av det val som är i mitten. Add a printer using a TCP/IP address or hostname. Vilket blir på svenska. Lägg till en skrivare med hjälp av TCP/IP-adress eller användarnamn. Då klickar vi på nästa. Under device type vill jag specificera vilken typ det kommer vara. Och då väljer vi TCP/IP-enhet. Adressen skriver man in nu. Jag brukar göra så att jag kontrollerar mot en webbläsare. Och då ser vi att det stämmer. Först vill jag bara byta namn så jag vet vad det är för port. Det här menyvalet du har under portnamn heter Query the printer and automatically select the driver to use. Det innebär att systemet kommer automatiskt gå till Windows Update för att se om det kan hitta rätt drivrutiner. Eftersom jag redan har drivrutiner i mapp på det skrivbordet är det här onödigt och kommer troligtvis heller inte att fungera. Så jag väljer Next. Här dyker upp en ny meny och här väljer vi Have Disk. Klickar vi på Browse. Här väljer vi då Desktop. Därefter Dell 5100. Sen trycker vi på OK. Då får vi upp skrivaren i frågan. Sen väljer vi Next. Jag har tidigare installerat den här skrivaren, så det är därför jag får upp det här valet. Men för att fortsätta visa er hur man gör så väljer vi att replace the current driver. Okej, okay, då kommer nu skrivaren heter Dell Laser Printer 5100 CND och CND här. Kommer då stå för Color Network Duplex. Och så kontrollerar vi informationen här nere. Den stämmer så då trycker vi på Next. Den håller på att just nu installera skrivaren och det kan ta olika tid för olika användare. Och eftersom jag installerar den här skrivaren på alla datorer i mitt hem så väljer jag att Do not share this printer. Klickar jag på Next. Jag har ett dokument jag vill skriva ut här nere. Mitt CV. Så då väljer jag att bara klicka på Finish. Men för dig som gör den här guiden själv kan du då trycka på Print Test Page för att få ut den här testsidan. Så nu vet ni att allting fungerar som det är tänkt.
Då klickar jag på finish. Och då kommer, då kan jag kontrollera med att kolla på devices and printers. Under printers kommer då Dell-skrivarna dyka upp. Här så ser man två stycken som redan lagt den tidigare. Då stänger vi ner det här. Och så skriver vi ut det här dokumentet som vi vill skriva ut. Dell och skriver det. Och det är Duplex som vi vill ha det. Grafiken stämmer som jag vill ha det. Sen trycker på OK. Och den är utskriven. Då får jag tacka för att ni tittar på den här videon och om ni har några frågor så bara skicka en kommentar. Tack för mig!